Piotr? Ett. Två. Kör. Ja, starten har gått till täten nummer två Smedens Maximara, följt av nummer ett Storm till Disabell. Som tredje häst tittar vi nummer tre Gaston av Viebo. Yx håller där som fjärde och som femte nummer fem Smedens Ibra. Men det är där fram i täten nummer två Smedens Maximara, Maja Olofsson, följt av nummer ett Storm till Disabell, Madicken Lundström. Vittar som trea nummer tre Gaston av Viebo, Alfred Reklander. Som fjärde nummer fyra Yx Holiday, Kajsa Holm, och som femma nummer fem Smedens Ibra, Lovisa Södersjö. Men det är där fram i täten nummer två Smedens Maximara, upp som andra häst nu nummer tre Gaston av Viebo. Vi hittar som tredje häst nummer ett Storm T Disabell. Men det är fortfarande i täten nummer två Smedens Maximara, följt av nummer tre Gaston av Viebo. Vi ska strax gå ut på det sista varvet i Dorotea och i Hoting aktuell. Vi har i täten nummer två Smedens Maximara, följt av trean Gaston av Viebo. Som tredje häst tittar vi nummer ett Storm T Disabell. Sen har vi nummer fyra Yx Holiday och nummer fem Smedens Ibra. Det är tvåan Smedens Maximara som leder före nummer tre Gaston av Viebo. Sedan har vi nummer ett Storm T Disabell. Vi har fyran Yx Holiday och femman Smedens Ibra. Men det är där framme fortfarande nummer två Smedens Maximara, klar överlägsen ledning nu med Maja Olofsson, följt av trean Gaston av Viebo. Sedan har vi nummer ett Storm T Disabell. Vi har dem på den bortre långsidan i lopp ett Dorotea och Hoting aktuellt. Vi har tvåan Smedens Maximara, följt av trean Gaston av Viebo. Det är nummer två som leder Smedens Maximara, följt av trean Gaston av Viebo. Sen har vi ettan Storm T Disabell. Men en klar ledning för tvåan Smedens Maximara, Maja Olofsson, följt av trean Gaston av Viebo, Alfred Reklander. Vi har då strax tvåan i sista sväng Smedens Maximara, följt av trean Gaston av Viebo. Vi kommer in på upploppet här i Dorotea och Hoting aktuellt. Vi har täten tvåan Smedens Maximara, följt av nummer tre Gaston av Viebo. Vi har dem inne här på upploppet i Dorotea och Hoting aktuellt. Nummer två Smedens Maximara, följt av trean Gaston av Viebo. Maja Olofsson, hon sitter blickstill i sulken bakom tvåan Smedens Maximara. Tvåan är nummer tre Gaston av Viebo. Men hon har ju en stor ledning, Maja Olofsson, med nummer två Smedens Maximara. Och vi ser här strax före mål i första loppet på travet Dorotea och Hoting aktuell. Två Smedens Maximara, Maja Olofsson. Ja, in i vinnarcirkeln kommer en duktig vinnare, Maja Olofsson. Stort grattis! Tack!
Du var duktig på att köra för du vann med hela upploppet. Ja, tack så mycket. Fick du ont i nacken för du måste ju vända dig om så långt för att kunna se de konkurrenterna. Nej, jag har inte så ont i nacken. Men såg du hur stort du vann med? Det var stor långt ner till tvåan. Ja. Riktigt bra häst och du har kört 3 gånger i år och 2 segrar, stämmer det? Ja, det gör det. 12 år gammal? Ja. Hur många segrar har du totalt? 12 tror jag. 12 år och 12 segrar, väldigt bra. Stort lycka till i framtiden i karriären som travkusk. Och har du vägarna förbi Paris så är du välkommen till mig. Duktiga tjejer som du är alltid välkomna att se på Grobo. Välkommen. Tack. Kommer in och fota. Då ska vi ta upp en varm applåd för ettan, tvåan, trean i lopp 1. Dorotea och Hoting aktuell segare gjorde nummer 2 Smedens Max Mara med Maja Olofsson. Följt av nummer 3 Gaston av Jäbo och trea var nummer 4 Yxholly där med Kajsa Holm. Här kommer defileringslåten.